Ja, ska vi köra igen? Skulle vi inte det, eller? Kan vi göra. Men en i taget, ladies. Jag är där, jag är där. Jag är också där. Du dog nu, va? Nej. Det går mycket snabbare. Åh, Erik! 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 Jävla hög det var där. Utanför, annars står det i mitten just framför dig. Jag ska resta. Boom. Det är en fashion som sitter och laddas på mig. Det är fuck, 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 fuck. Fan. Rakt fram för dig kanske. Det var då. Men jävla fäget då. Nej. Man överlever typ 10 sekunder. Så gäller det att få så många kills som möjligt på den tiden. I don't trust you.